i Lightroom nummer 39. Idag har jag varit ute i min trädgård och fotograferat lite blommor som ni ser här på bilden. Bland annat den gula pisrosen som jag bara älskar. Och sommarnäver av olika slag. Jag tänkte att göra en kort presentation av det vi kallar bildspel här borta. Vi trycker bara, vi har en bild markerad, vi har inte gjort någonting annat. Jag har ju gjort urvalen som ni ser med stjärnorna. Men vi bara använder en bild här och går in på rubriken bildspel. Här dyker bildspel upp. Jag tänkte att vi ska bara snabbt eller enkelt gå igenom menyraderna som ligger på högersidan här. Vi tittar på alternativ. Zooma för att fylla ramen. Det är den här som är ramen, det som är blått streck. Och den blåa färgen är för att det är valt blått här och det är en pixelbred här. Vi ser, det tar lite tid nu. Men ska man ändra hur man vill ha det? Eller om man inte vill ha några linjer alls runt bilden. Zooma för att fylla ramen. Så är måtten på bilden i sig, men nu zoomar man in bilden och fyller ramen. Så det är den man använder det till. En skugga, ja, om man nu har en kantlinje eller inte kantlinje, vi kan testa utan kantlinje. Och vill ha liksom en lätt skugga runt omkring. Vi tar noll opacitet och vi tar förskjutning 15 pixlar. Ska vi se om den sätter igång här. Vi har en kantlinje. Vinklarna. Det menar sig komma en liten skugga här runt denna bilden. Jag vet inte varför den inte ville idag. Den vill ju inte ha den runt den utan det ska ju vara runt. Ja, vi återkommer till skugga. Jag förstår inte varför den inte lägger sig som den brukar göra. Men vi kan återkomma till den. Så det var olika alternativ. Layouten sen har vi stödlinjer. Man trycker här. Ja, då ska stödlinjerna dyka upp och så ska man kunna flytta. Och de är i samma mått som det här. Det som ligger bakom är min bakgrundsbild. Man kan också synka allihopa och flytta dem samtidigt. Då klickar man i den där under till. Där, och där försvann det. Ja, stödlinjerna är vita. Det där får vi inte riktigt se. Nu dök de upp här. Det är datorn som tänker lite. Men vi vill inte ha några stödlinjer. Jag har redan lagt in en bakgrundsbild som ligger där. Men det kommer vi tillbaka till. Så tillbaka till den. Vi fyller stödlinjerna. Syns inte så mycket för de var vita i bilden. Men det finns det. Man kan få det på olika sätt. I olika mått och den biten. Men det layouten brukar inte jobba så mycket med den. Kan gå upp och stänga vid den. Så det var alltså ramen här uppe på alternativ. Nästa överteckningar. Identitetsplåt. Ni ser att jag har skrivit in den här. Maria Berg brukar jag ha på mina bildspel och bilder. Så den bara sitter där. Och då kan man välja om den ska vara väldigt genomskinlig. Eller om den ska synas helt. Jag brukar väl ha den på 80% eller någonting. Man kan också välja att skala den. I förhållande till bilden. Hur stor man vill skriva den rakt över bilden. Eller om man vill ha den nere i ena hörnet här. Och göra den rätt liten. Jag brukar lägga den här rätt liten i hörnan här. Och det kan man välja om man vill. Det finns lite andra grejer om man vill att klassificeringarna ska synas. Nu hade jag inga stjärnbeteckning på den här bilden så den syns inte. Annars hade antalet stjärnor stått upp i bilden här. Textöverläggning, ja ibland är den texten som finns, vad bilden heter och så. Och sen skuggor på det. Men det är identitetsplåten framför allt jag brukar ha på den andra. Och där kan man ju ta här nere. Det finns, man har bildat innan eller redigerat den och så här. Men det är den huvudidentitetsplåten där man kan skapa nya. Lagerfond, det här bakgrundsbilden kommer in. Nu syns ju inte den för jag fyllde ju ramen som täcker hela allt det här. Och om man vill ha en färgtvätt, om en färgton går här över till den andra. Så vi ser om vi kan få. Vi kan sätta det med rött.
ska vi se här. Om vi tar att inte fylla ramen så ska ni få se vad som sker bakom. Här ligger ju min bakgrundsbild. Färgtvätten vill inte heller ge sig att känna idag. Jag förstår inte vad det är med Lightroom, så vill låta färgtvätten vara. Jag brukar inte använda den. Jag lägger in en bild här. Och då kan man dra. Nu hade jag min bild här, men låt säga att jag vill ha rosbilden här bakom istället. Då drar jag bara den dit och då ser jag att det dyker den upp här bakom. Vi går ner och minskar layouten för att ni ska se. Där. Oj, så lite behöver inte göra sen stödlinjerna. Men låt säga att jag vill ha bilden ska fylla så här mycket. Oops, det blir lite mycket tillbaks där. Så mycket ska jag ha och bakgrundsbilden ser ni då bakom här. Där är stödrasten när vi fyllde in den. Hoppa lite bland lagerna, men det är bara för att visa. Och det var lagerfond. Opacitet är om jag inte vill. Nu syns ju bilden jättetydligt där bak. Men om jag bara vill ha den svagt anande som min förra bild. Så kommer den här. Jag får lov att lägga på en färgtvätt. Att den ska vara svart i ena änden. Då är den mörkare här. Och så blir den ljusare här borta. Fortfarande opacitet, hur mycket man vill ha genomskinlig eller inte genomskinlig. Och hur den vinklarna ska gå från ljus till mörker. Och opacitet, om den ska vara helt genomskinlig eller vi ska inte ha någonting alls. Och så är det denna som styr det också. Så man jobbar med dem. Och bakgrundsfärg, om vi ska utgå från den. Vi tar en bakgrundsfärg svart. Då ser ni att det ligger det svart på och sen blir det en färgtvätt över från ena handen. Så det är mycket mörkare här och ljusare på andra sidan. Så det kan man jobba lite hur man vill med lagerfond eller bakgrundsbilden som jag kallar den. Klickar vi här borta igen. Rubriker. Jag brukar inte använda mig av rubriker någon av dem. Varken avslutningsbild eller introduktionsbild. Det är bara att testa och se vad som händer på era bilder om du vill. Musik ska vi nämna i nästa. En annan film, det tar vi inte idag. Och uppspelning. Brukar den ibland upprepa bildspelet ibland ifyllt. Och det kan vara väldigt irriterande. För man vill bara se det en gång. Om man nu inte vill det. Och man kan också få en slumpmässig ordning om man vill det. Och vi ska titta varje bild. Rutelängd ligger standardinställningar på 2 sekunder och intoning och övertoning 2,5. Ibland behövs det lite längre tid på vad man ska visa det, om det är en stor vägg eller lite snabbt på YouTube. Bara den YouTube-film ni ska upp på så räcker de här tiderna rätt bra. Nu har vi bara en bild, men om jag trycker på förhandsvisa så ser vi hur det ser ut i bildspel. Nej, den hade tydligen markerat många bilder här. Den kommer ihåg alldeles på tok för många bilder. Då säger jag avbryt det, för det vill jag inte göra. Jag väljer bilder, då går jag tillbaka till bibliotek så ska vi bara titta här. Väljer vi ut ett gäng bilder. Vi tar den och så tar vi lite pionbilder. Det ska vara en vit pion här nere också. Och den här kornellen. Då tittar vi på dem och så tar jag en nyponros. Går vi över till bildspel igen. Då har vi ett gäng bilder valda. Nu står det på de inställningar du hade när du gick ifrån bildspel. Och så tittar vi på förhandsvisningar. Bild 18 av 56. Ah! Jag trodde den skulle välja de vi hade valt här, men 18 av 56. Vi har inte valt 18. Den ville ta alla i hela den sidan. Det är för att den fortfarande avbryt. Vi får kolla här. Nej, de är inte markerade. Jag har gått över till bildspel. Det är bara de jag vill ha. Det var lite lustigt. Jag brukar
Skapa spara ett bildspel, men jag har inte, jag vill ju ha bildspel bara av de här. Ja, vi går tillbaks. Vi går till bibliotek, inställningarna står kvar. Jag sätter ett litet kryss i hörnet på de här bilderna jag har markerat. Går upp i snabbsamlingen. Ni kommer ihåg, här brukar jag jobba lite snabbt. Det här är bara de här bilderna jag vill ha. Den till den. Nu ska vi se om den lyckas. Om jag då går över till bildspel, är det bara de visar upp i bildspelet då? Bild 131 och 137. Ja, den ligger där, men det gör vi inte i alla bildspel. 10 minuter. Varför vill de inte göra bildspel av bara den? Det var ju mig lustigt. Tillbaks bibliotek. Då får vi skapa en samling. Här och klicka på en av bilderna. Tio minuter, men det är bara de bilderna jag vill ha. Jag vill inte ha allihopa. Jag är hemskt ledsen, jag får avsluta den här. Ni fick en liten genomgång av knapparna här med bildspel helt enkelt. Men så här är det emellanåt. Jag ska fortsätta, så välkommen tillbaka till avsnitt 40. Så ska jag ha listat ut vad som gick tokigt med varför vi inte fick skapa bara detta. Jag brukar skapa samlingar och så göra bildspel utifrån det. Men det här var verkligen lustigt att det betedde sig på det sättet. Men jag återkommer. Tack för att ni har tittat så än så länge. Och hoppas ni fick en liten genomgång av knapparna i alla fall på bildspelet. Vi ses igen. Tack och hej!